que se haya demostrado que las variedades de transgénico en cuestión no responden a las promesas de resistencia a las sequías e inundaciones. I Afrika uppmuntrar den afrikanska alliansen för matsuveränitet lokala samhällen att undvika det dåliga exempel som Sydafrika har gett. Sydafrika använder sig av genmodifierade grödor trots att det har bevisats att de här grödorna inte uppfyller de löften om resistent mot torka och översvämningar. Det är viktigt att erkänna att la siembra de cultivos transgénicos destruye la importante diversidad de los cultivos. И то, что, чтобы они брали пример с, с Южной Африки, потому что там они производят ГМО, выращивают. И они обещали, Монсанто обещал, что как бы это ГМО может вырастать на, произрастать на сухих регионах, но на самом деле они произрастают там. То есть, получается, больше не вырастает, как они. Odling av genmodifierade grödor förstör den viktiga mångfalden av grödor, homogeniserar mat och undertrycker lokal kunskap och lokala kulturer. På grund av detta kan social ojämlikhet, fattigdom och exploatering av naturresurser förrådas inom det nuvarande neoliberala och kapitalistiska matsystemet som fokuserar på vinster snarare än hållbar livsmedelsproduktion. En el 2005, эти продукты только производятся ради прибыли, да, прибыли предприятий этих. Совершенно не для того, чтобы нас поддерживать и предотвращать какой-то голод или какие-то проблемы. И что, наоборот, это приводит к большей бедности, так как многие фермеры закрываются и получается система продовольствие, продовольственная система вся портится из-за этого, которая установилась. Tales como la soja, el maíz y el algodón. För att ni ska få några siffror på det här, så redan år 2005 var Monsanto världens största utsädesföretag som tillhandahöll 90% av världens genmodifierade grödor. Idag kontrollerar Monsanto 27% av marknaden för utsäden och 90% av världsmarknadens sojabönor. Däremot har tillämpning av genetisk modifiering har varit begränsad till ett fåtal kommersiella grödor såsom sojabönor, majs och bomull. El control que tiene Monsanto de las variedades de semilla. В 2005 году у них было 90% уже всех генномодифицированных. A menudo obliga a los agricultores que compren sus semillas patentadas. Это сейчас на данный момент у них 27% semillas de su cosecha y volver a plantarlas. Los agricultores que no cumplan con este acuerdo pueden enfrentar demandas judiciales. Бобы, там, бобовые растения. Den kontroll som Monsanto har över frösorterna har förstärkts av den aggressiva tillämpning som de har av sina patenträttigheter. Företaget kräver att de lantbrukare som köper deras patenterade frön att underteckna avtal som förbjuder dem att spara utsäde från sin skörd för att återplantera. Och jordbrukare som inte följer det här avtalet kan bli stämda. El 90% de los transgénicos se cultivan en Estados Unidos, Brasil, Argentina, India y Canadá. Casi el 60% de los ensayos de campo con transgénicos se realizan en Estados Unidos. La amplia mayoría de los transgénicos se cultivan para alimento animal o agrocombustible, con destino a países ricos en lugar de alimentos para los pobres y hambrientos. 90% av transmodifierade grödor odlas i USA, Brasilien, Argentina, Indien och Kanada. Nästan 60% av GM-fältförsöken görs i USA. Och den stora majoriteten av GM-grödorna odlas till djurfoder och biobränslen till rika länder, istället för mat för de fattiga och hungriga. En 1996 la Vía Campesina propone la soberanía alimentaria para abogar por un modelo agropecuario fundado en la agricultura campesina, sustentable y agroecológica. Desde entonces se ha convertido en un concepto vital que refleja las prácticas de las comunidades en todo el mundo.
År 1996 kom Via Campesina med förslaget om matsuveränitet, just för att verka för en jordbrukspolitik som bygger på böndernas jordbruk och som är agroekologiskt hållbart. Sedan dess har det blivit ett viktigt begrepp som återspeglas i praxis i samhällen över hela världen. Es importante reconocer que la soberanía alimentaria es el derecho de todos los pueblos a producir y consumir alimentos saludables y culturalmente apropiados, obtenidos mediante métodos ecológicamente adecuados y sustentables. También es su derecho a definir y poseer sus propios sistemas agropecuarios y alimentarios. Matsuveränitet är alla folks rätt att producera och konsumera hälsosam och kulturellt anpassad mat som erhålls genom ekologiskt sunda och hållbara metoder. Det är också folkets rätt att definiera och äga sin egen mat och jord och sina jordbrukssystem. La soberanía alimentaria es una alternativa al régimen actual de comercio y alimentación y promueve sistemas de alimentación, agricultura, pastoreo y pesca determinado por los productores locales. La soberanía alimentaria les da prioridad a las economías y mercados locales y nacionales que apuntan a la agricultura campesina, la pesca artesanal y a pequeña escala, apostando a un medio de vida saludable en armonía con la madre naturaleza. Matsuveränitet ger också ett alternativ till den nuvarande handelsordningen och främjar mat, jordbruk, bete och fiske som bestäms av lokala producenter. Matsuveränitet prioriterar lokala och inhemska marknader som främjar småskaligt jordbruk och fiske och satsar på ett sunt levnadssätt i harmoni med moder jord. Y las campesinas del mundo hacemos un llamado a los consumidores para fortalecer la lucha contra la Monsanto y desarrollar una soberanía alimentaria para los pueblos y de los pueblos. Jordbrukarna runt om vill globalisera kampen mot Monsanto och utveckla matsuveränitet i hela jorden. Globalicemos la lucha, globalicemos la esperanza. Fuera Monsanto del medio rural. Fuera Monsanto del medio rural. Monsanto bort från vår landsbygd. Compañeras y compañeros de la Vía Campesina Internacional. Det här är la Vía Campesina internationella slogan. Yeah. Organización Vía Campesina. Sådär. Innan jag glömmer jag skulle vilja tacka Nystek Strömming här, för de gav oss ström nämligen. Annars skulle vi inte kunna ha ström. Då skulle vi haft en generator för mig. Sen är det många som frågar GMO är. GMO står för genmodifierade organismer. Så någon som inte känner till det, så där har det. Nästa talare är Sanna Nova Emilia. Hon beskriver sig själv i första hand som människovärdet i vårt samhälle. Sanna är aktiv och engagerad i politiska frågor med målet och drivkraften. Ah. Då börjar vi om, enkelt. Nästa talare är Sanna Nova Emilia. Hon beskriver sig själv i första hand som medmänniska. Hon drivs av en stark önskan att höja människovärdet i vårt samhälle. Sanna är aktivt engagerad i politiska frågor med målet och drivkraften att föra in mer medmänskliga och kärleksfulla visioner i politiken och skapa utrymme för ett hälsosamt och hållbart samhälle på människans och naturens villkor. Sanna Nova Emilia describes herself primarily as a fellow human being. She's driven by a strong desire to enhance the quality of life in our society.
Sana is actively involved in such political issues. Her goal is to enlighten more compassionate visionaries and work towards creating a healthier and more sustainable society. Wow! Helt underbart! Vilket toppen dag att förändra världen på, eller hur? Att göra vårt samhälle till ett bättre samhälle, eller hur? Jag hoppas verkligen att ni förstår, varenda en av er som står här idag, hur värdefulla och betydelsefulla ni är. Och att vi faktiskt kan göra skillnad tillsammans. Wow, that's great. Jag hoppas att ni förstår att alla av oss förstår насколько мы важны att сегодня здесь. Темп по натуре. Что мы можем изменить. Va? Alltså, i mina öron så låter det ungefär lika verklighetsfrånvänt som att ta patent på en människa. Говорит, патент они берут на природу. Говорит, как можно взять патент на природу? Говорит, то же самое, что взять патент. Ну, зарегистрировать патент. По луфте, som vi andas. Och att friskriva sig. Ansvar för alla eventuella följdeffekter, eller na våldu, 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 eller utan det som råder just nu är en omedvetenhet. GMO och Monsanto, det är bara ytterligare ett resultat av ett genomgripande systemfel i vår värld. Vi lever alltså i en värld som styrs av pengar och av det skapade behovet av ständig tillväxt. Сейчас у нас Men frågan мире, är где самое главное, vad det är деньги, egentligen som växer. Говорит, ну, är det vårt välmående растет, och vår hälsa? Разве это наше är det vår naturs rikedomar och resurser? Это разве наши, är det vår valfrihet och våra mänskliga rättigheter som växer? Är det vår sinnesfri? Är det balansen i vårt ekosystem som växer? В нашей экологической системе, которая Eller är det storföretagarnas плånböcker som växer? Är det vår fysiska och psykiska ohälsa som växer? Är det försurningarna och utsläppen i vår värld som växer? Är det våra beslutfattares oförstånd som växer? Vi lever i en värld som styrs av regeringar och beslutfattare som inte har så särskilt stor förståelse för våra mänskliga grundläggande behov, varken fysiskt, psykiskt eller existentiellt. Och det här kan vi se resultatet av överallt just nu runt omkring här i världen. Människor gör precis som vi gör idag. Vi ställer oss här och säger nej. Vi gör uppror emot det ohållbara för att säga ja till det hållbara. Som det ser ut just nu i vårt samhälle så är det inte individens fokus eller individens välmående som står i fokus, utan det är pengen och makten som står i fokus. Och det är viktigt att vi ser det. Och det är också därför som vi är här idag. För att vi inte längre accepterar att pengagiriga storföretag eller en omedveten politik leker Gud över oss alla. Över vår hälsa, över vår natur, över våra barn och över vår framtid. И пытаются решить за наше здоровье, som за ни, нашу flesta, природу и за наших детей. Vet att de senaste 100 åren så har cancerfallen ökat.
till följd av omedvetna beslut som har fattats och som ingen har velat ta ansvar för. Jag tror att de flesta av er som står här idag faktiskt känner någon som har drabbats eller kanske till och med dött i cancer, eller så kanske ni själva har upplevt det. Det spelar ingen roll. Знает кого-то, у кого Det спелар ingen roll hur mycket pengar som vi satsar på forskningen för att komma fram till botemedel för cancer. Det spelar heller ingen roll hur mycket storföretagen försöker köpa sig fria från sitt miljöansvar. För den dag som inte vi har en jord längre att leva på, så betyder pengar absolut ingenting. Så kanske vi ska istället satsa på, istället för att satsa på att skapa botemedel emot cancer, så kanske vi ska sluta producera sånt som skapar det. Det är min tanke. Ja, då var det blåset. Men så som jag ser det, så är hela den här världen en enda ekonomisk gigamoja just nu. Frågan är om våra styren runt över världen faktiskt vill att vi ska bli fria ifrån problemen. Om de faktiskt, eller om vi faktiskt vill, för vi är en del av samhället och av det här systemet. Om vi vill skapa hållbara lösningar för oss själva och för vår natur. Eller om vi bara vill skapa om vi faktiskt vill skapa hållbara lösningar för vår mänsklighet och vårt samhälle, eller om vi bara vill skapa ytterligare problem som vi kan ha ekonomisk vinning av att lösa, hur många människoliv som det än må kosta. Vår värld, faktiskt, det här är så jäkla härligt att veta, att vår värld faktiskt har tillräckligt mycket resurser för att kunna mätta alla människors munnar. Och vi har tillräckligt god kunskap för att kunna skapa ett jordbruk, ett hälsosamt och friskt jordbruk på människans och naturens villkor. Vi har allt det där. Om det nu skulle vara vår världs gemensamma prioritering att se till att det blir möjligt, om det vore vår världs regeringars gemensamma mål och vilja att se till att vi skapar ett samhälle och där vi fokuserar på att hålla djur, människor och natur vid liv istället för att hålla pengar, maktstrukturer och krig vid liv. Det skulle vi aldrig någonsin acceptera, att vi producerar sånt som skadar människan eller naturen. Men just nu så verkar det som att det mesta är till salu i vårt land. Inte minst med tanke på den korrumperade lobbyingverksamhet som våra före detta politiker för. Vem kan vi egentligen lita på? Att säga att vi i Sverige lever i en sann demokrati, det är egentligen ett hån emot vår mänskliga intelligens. Och att säga att vi lever i ett samhälle som har som största fokus individens välmående och hälsa, det är just exakt nu en lögn. Men det är också därför som vi är här idag. Det är därför jag är här idag. Det är därför ni är här idag. För att skapa den förändringen. Om fler människor förstod hur Monsanto äventyrar vår mänskliga arts överlevnad, då skulle fler människor vara här tillsammans med oss idag. Men mänsklig okunskap får aldrig likställas med ett samtycke. Vi som har sett riskerna och förstår riskerna, vi är här idag. Och vi är här för att säga nej. Nej till Monsantos tillväxt.
Надо говорить нет. Men vi är framförallt. Framförallt så är vi här idag för att säga ja. Распространению. Ja. Ja. Till tillväxten av vår mänskliga hälsa på naturens villkor. Yeah! Tack. Надо поддерживать природу. Человека в природе. Ja, då har vi Porfirio. Han kommer spela lite gitarr och lite musik. Lätta stämningen. Так, друзья, мы пока заканчиваем. В общем, как вы поняли, тут все, в принципе, понятно. От себя лишь дополню, что... Не превращайся в чмо, откажись от гмо. Такие дела. Что пока все, смотрите Анзор ТВ, двигаемся в Голливуд, солнечную Калифорнию, находимся в Стокгольме на акции против гмо.